svenskarna ser slitna ut. Och malteserna oroväckande pigga. Oroväckande pigga. 10 minuter kvar. Rasmus Dell med det långa inkastet. Upp i luften går Mellberg och här då. Berg och bollen i mål! Är det ett självmål? Hur lyckas Marcus Berg pilla in den där bollen? Sverige har gjort 1-0. Och det kom 36 minuter in i andra halvlek. 81 minuten. Långt inkast. Touch vidare. Marcus Berg och självmål. Ja, självmål. Atsopardi. Atsopardis knäskål. Det var ett självmål alltså. Marcus Berg faller in där.